Hallå där! Jag tänkte bara berätta att den 17 oktober kan du hänga med på en resa där vi ska ta reda på om det finns ett liv efter Karlstads universitet. Under resan får du göra studiebesök hos 4 företag inom pappers- och massaindustrin som allihop behöver rekrytera nya, duktiga medarbetare de närmsta åren. Skogsindustrin är Sveriges viktigaste basnäring och skogsindustrins viktigaste region ligger i Värmland och Dalsland. Här, mitt i Sven-Ingvars land, ligger ett av världens mest kreativa och högteknologiska företagskluster inom pappers- och massaindustrin, The Paper Province. Inom The Paper Province samverkar konsult- och forskningsföretag med multinationella miljardindustrier och tillsammans erbjuder de karriärmöjligheter i över 100 länder på 5 kontinenter. Bara i år räknar medlemsföretagen med att anställa 421 personer. Under resan till Paper Province får du göra studiebesök på Stora Enso Skoghalls bruk som tillverkar kartong till var 6:e vätskekartongförpackning i världen. Och på Billerud Korsnäs Gruvöns bruk, ett världsledande företag som designar, utvecklar och tillverkar smarta förpackningslösningar. Du får också besöka Somas som tillverkar processventiler och ställdon och Luminé som är ett av världens mest innovativa tillverkare av LED-belysning. På plats under studiebesöken möter du också teknikkonsultföretagen Covi, Etteplan och C-Tech och BTG Instruments som tillverkar högteknologiska mätinstrument för processoptimering. Alla de här företagen är sugna på att träffa dig. Du kan läsa mer om resan och anmäla dig på paperprovince.com/kauresan. Ha det gott!